Jättetrevligt och roligt att återvända till gamla minnen. Jätteroligt, du är toppen trevlig intervjuare. Det var jätteroligt, väldigt nytt. Pass på, varsågod. Ja, den här veckan då ska vi prata om sex i tv. Och den som blev synonym med det här på 80- och 90-talet, det är du, Malena. Mm, eller kanske hur? Det är jag. Men du, idag pratar vi inte så mycket om sex i tv. Vad beror det på? De kanske fick nog. Och du, Ylva-Maria, du visade porrfilm på TV1000 nu. Ja, det gjorde jag. Ja, och kallades porrdrottningen. Ja, folk skrek porrdrottningen hurra och sådär så fort jag gick ut på stan. Och så har jag träffat en ung internationell porrmodell. Vad blir det egentligen mest omtyckt liksom, av det som du spelar in? Jag skulle säga att det är samarbeten när man jobbar med en annan modell. Och gör liksom en sexvideo ihop till exempel. Det här är TV-fabriken. Du hittar avsnittet på Spotify, iTunes och Acast. Och vi går ner i svart.